Det är en lagring!
Bra jobbat, Kalmar! Vem gjorde det? Kasper!
gick i den där jävla växten. Ja, men så var polen. Upp på podden! Vänta, vänta!
Höger! Vänster! Höger! Förlåt vänster! Höger! Vänta!
Thank you.
Hjälp! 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 Hjälp!
Håll i väskan då!
Bra mål! Bra Kalmar! Kom igen nu Kalmar! Thank you.
Thank you.
Oh! Yeah.
Jakob, du kommer få boll nu.
Rotelman!
Jättebra, jättebra. I'm gonna
fot. Tycker här med i här fot. Simon fot. Nej. Oh, God.
Push it! Push it!
Axel! Kom igen nu, Gunnar! Kom igen nu då!